Då ska vi se hur stor andel av materialet som svarar mot det ofärgade området, och det är ju det här då. Och då ser jag var den här linjen är. Den är medelvärdet plus en standardavvikelse, och då befinner jag mig här. Så det som är i det ofärgade området är allt material som finns här då. Så får jag lägga ihop de här två. Och där är det så att fram till medelvärdet så har jag hälften av allt material. Så den här delen, den är 50%. Så jag får 50% adderat med 34,1%. Då blir det 50, 60, 70, 80, 84,1%. Så svar i det ofärgade området finns 84,1% av materialet.